Jag ska derivera de här fyra funktionerna och i uppgiften ska jag derivera e uppåt till 4x. Och då tänker jag, vad för någonting måste jag ha deriverat för att få e uppåt till 4x? Och tar jag en exponential funktion med talet e här, så måste jag ha utgått ifrån e upphöjt till 4x, eftersom derivatan på e upphöjt till x är lika med e upphöjt till x. Och derivatan på e upphöjt till 4x är ju 4e upphöjt till 4x. Så de här två liknar ju varandra väldigt mycket, och när jag deriverar så ska ju den här 4an komma ner före, men den saknas ju där. Alltså måste jag dela med 4. Och deriverar jag nu den här funktionen så får jag då 4an kommer ner före, så 4e upphöjt till 4x genom 4 som blir just det där. Och då har jag uppnått mitt mål och hittat den primitiva funktionen till den här funktionen, eller en primitiv funktion i alla fall. För det finns faktiskt oändligt många.